Då ska jag skriva den här ekvationen på k-form. Jag vill alltså få y ett ensamt på den här sidan. Så då kan jag börja med att subtrahera 7x på båda sidor. Så får jag då y plus 4 är lika med minus 7x. Sedan subtraherar jag 4 på båda sidor och då får jag y är lika med minus 7x minus 4. Och där har jag då ekvationen skriven på k-form.